Tjena, välkommen till Över ett glas. Jag vet inte om ni kan läsa. Om jag ändå bara kunde hålla still, om jag håller i handen kanske, eller? Ja, jag vet inte, jag kommer ju säga vad det står här sen i alla fall. Så är det. Här är också hembrygd från, vad sa vi, Anders Torps bryggarlag, eller vad heter det? Anders Torps bryggeri, SE, oktober 19. Jag drar allt på en gång. De är ett brygglag där. Det är Lars som har skickat upp till mig, eller de har väl skickat allihopa antar jag, men det är han som står för skickningen så att säga. Brygglag 6 där. Gubbadricka passar mig rätt bra, så jag tog gubbakepsen också. Scottish Ale, typisk jättebra gubbstil, brittisk härlig stil som jag borde kunna uppskatta. Ölen kan ju vara dålig, det vet jag inte, men det skulle jag inte tro. Det är ungefär den informationen jag har och jag tänker dela i er. Så att jag tänker väl helt enkelt öppna och prova så får vi se vad vi får fram. Gubbadricka, Scottish Ale. Jag hoppas på en liten... Det är lite roligare om den är lite rödare. Det måste det inte vara om det bara är en Scottish Ale. Det är lite roligare om den är lite rödare. Jag hoppas på det. Den här då? Ja. Jag ser det. Ja, men lite. Inte jättemycket. Lite mer brownish om man ska vara kinkig. Ja, brown. Ja, men fin. Bra scottish. Det är fin. Absolut. Och den är alltid mörkare i kameran. Den är lite ljusare än vad ni ser. Jag ska knäppa en bild. Om jag hittar mobilen. Där. Samma här. Som på den förra jag drack härifrån. De skickade ju en annan. Den var ju Alaska Deepan där. Alaska Deepan. Trevlig. Absolut. Men Scottish Ale, jag behöver inte ställa flaskan där för det är inte så att jag kan kunna sitta och hålla kapsylen här. Men ni fattar. Så är det. Vi doftar på den här. Scottish Ale, vad väntar vi oss då? Jag vet ju inte styrka eller någonting. Nej, vi skiter i det. Oj! Den luktar... Jag tror den är ganska stark. Finner jag en rökig ton här inne här också? Och det gjorde jag en förra med. Är det vattnet? Det är något med vattnet. Det är vattnet som är där. Det är som är specifikt. Det måste vara en doft av det. Kan man säga det? Det borde inte bli rökig doft av det. Men jag tycker att det låter nördigt. Det kan vara så. Skön ale-ton. Jag vet inte, jag kan inte säga peaty, men nästan. Jag vågar inte säga det. Men vi smakar. Skål. Det här var ju en smekning. Viss sötma, skön bubblor, det pushade verkligen around i munnen med den kolsyran. Ni ser själva, den stiger ju väldigt mycket. Och den var när du... Man kan kanske inte säga det här högt, men när du hade den i munnen så jobbade den jävligt bra. Sen får ni dra era väg. Men ni... Ja. Finns nästan lite... Kan det vara kanel? Jag tycker nästan jag känner kaneltoner. Och lite smakar. Och ändå, jag gillar stilen, jag gillar ölen och... Men kanel är ingenting du har någonting att göra. Absolut inte. Sitter fortfarande på tungan. Och det rökiga kanske inte kommer fram så jättemycket som jag tyckte jag kände mig först, men... Jag tycker jag känner kanel, jag tycker det. Jag vet inte, jag kanske har knarkat igen, men... Det rökiga, ja. Jättetydligt. Ja, det är jättetydligt med rökiga. Ja, då... ja. Inte så mycket smak i doften tyckte jag kände det, ja. Det rökiga påminner om någonting annat. Jag hade jättesvårt att... Ja. Det påminner nästan lite om Laphroaig, eller
eller vad heter den? Kolaila. Hon säger Lafroig. Och det var ju lite där jag menar. Men jag sa, jag vill inte säga Petey, men det är ju den som är... Ja, det kanske inte är ute och cyklar. Och då är det ju det skottiska. Scottish Islands, Scottish Pete. Ja. Kan det vara det? Jag vet inte. Ja. Om jag satte det, om vi satte det så blir jag lite så där. Men det är svårt att säga. Ingen kan det. Det kanske är det. Kolaila, Lafroig. Den är rökig. Det kanske är Petey helt enkelt. Och då är inte jag någon whiskymänniska egentligen alls. Tänk om det inte finns här idag. Då har vi knarkat. Då tycker vi fel. Ja. Men... jag tycker den här är skitgod. Det är en... De här... ska man säga... Special-ale-stilerna är ju underskattade och får väldigt lite uppmärksamhet. Fast de är riktigt bra. Både klassiska red och brown ales. Scottish. Och det finns ju många benämningar på de där. Det är ju inte samma, men det är ju olika där. Det finns ett bra spektra där som man kan jobba med. Som är väldigt underskattat och inte riktigt upp. Skattas i dagens öl-Sverige skulle jag vilja säga, som vi borde slå ett slag för. Och dessutom är det ju några nissar här på Brygglag 6. Jo, nissar. Brygglag 6 som har gjort den här och gjort det jävligt bra. Den här tycker jag om som fan. Den är sjukt trevlig. Ja. Den är sjukt trevlig. Nej, jag tyckte inte att den kändes så stark som du sa. Nej, men det var doften direkt bara. Sen har jag släppt det. Ja. Så jag ska visa styrka. Den är nog normal 5-6% skulle jag gissa. Ja. 5-6 då är den ganska stark ändå. Ja. Men ja. Jag tycker den doften starkare än man upplever. Ja, jag håller med om det var mycket doft i den. Men å andra sidan är det bra att få fram aromerna på det viset. För det är nästan det som avgör det hela. Ja, men så är det ju. Och då har vi faktiskt hittat fler aromer när vi har doftat än vad vi har smakat nästan. Då var det en annan... det var en komplex och en upplevelse. Väldigt, väldigt kul gubbadricka. Vad sätter vi för betyg på den här då? Mycket bättre än Average 3. Långt ifrån en femma. Är vi uppe på en 4? Vi är nog nästan där. Jag kan nog sätta en 4 på den här. Jag tänker också sätta en 4. Ja. För jag tyckte den var jätterolig. Jag tyckte den var skojig. Alltså jag gillar att bli lite chockad i munnen. Men det var ju jättetrevligt. Ja. Jättetrevligt. Ja, jag tycker också det. Det där var riktigt roligt. Ja, skojigt. Ja, den hystar vi in på en 4. Vi håller upp kapsylen den här och kör en avslutningsbild. Bild. Gubbar dricka, Scottish Ale, oktober 19 från Anderstorps bryggeri. Kul. Tack som fan grabbar, ja, kung. Så himla trevligt. Tack, och Lars som har skickat, ni har väl fixat ihop allihopa, men jättebra, tack.